Om du känner fienden och känner dig själv behöver du inte frukta utgången för 100 strider. Om du känner dig själv men inte fienden kommer varje seger också innebära ett nederlag. Om du inte känner vare sig dig själv eller fienden kommer du att förlora varje strid. Hörni gänget, fan vad härligt att ni är här ikväll. Jag filmar så ni kan se kameran där bakom. Kan inte ni vinka till henne lite vackert? Hej hej! Ja, är det något ni vill hälsa till dem? Anneli, vill du hälsa något? Ja, men då kan vi hälsa till Pontus Rasmusson då. Ja. Hej Pontus. Det är så att jag filmar till ett litet projekt som är i Köpenhamn. Jag ska köra lite stand-up i Köpenhamn om en vecka. Ja, eller hur? Tack. Har ni några tips? Vad tror ni? Vad tycker danskar är kul? Eller vad tycker danskar är kul? Vad tror ni? Ja. Tuborg. Wienerbröd. Sex, säger du. Och såna. Ja, bra tips. Ja. Jag tänker så här att danskar, de hatar ju oss i Stockholm. Tror ni inte det? Så här, för Stockholm, man säger det att vi är liksom Skandinaviens metropol. Har ni hört det? Ja, det låter lite flott och så. Men att vara metropolen av Skandinavien, det är lite som att vara den smartaste eleven på en hemskola. Eller den snyggaste i Borås. Det är lite vad man själv väljer. Ska vi se om det här blir någonting. Fan, jag är mer nervös för den här jävla kameran än för gigget jag ska ha. Hampus heter jag och jag ska göra ett filmprojekt i Köpenhamn som jag nämnde i gigget här innan. Och jag håller faktiskt på att packa väskorna nu. Ska åka till Köpenhamn alldeles strax. Tanken är att jag ska åka till Köpenhamn och köra stand-up på engelska. Och jag har verkligen bara kört stand-up någon gång på engelska. Och jag har ingen aning vad danskar tycker är kul. Jag är rätt nervös för detta, men det ska bli kul också. Folk har varit väldigt hjälpsamma. 3 gig inbokat. Ett på något som heter Kompasset som är nu på söndag. På ett ställe som heter Proud Mary på måndag. Sen är ett tredje ställe på tisdag som heter People Like Comedy. Jag skulle egentligen gigga till Christiania, men den idén rök väl. No pun intended. Jag ska ta reda på vad tycker danskar är kul. Och framförallt vad skiljer sig en svensk publik från en dansk publik? Sverige och Danmark är historiskt de 2 länderna som har krigat mest i hela världen. Och kan det vara så att vi har krigat mycket för att vi är väldigt lika eller för att vi är väldigt olika? Jag tänker att det borde finnas en kulturell skillnad här mellan svenskar och danskar. Här står jag i Stockholm och vi ska ta reda på vad svenskar tycker är kul. Jag står med Filip Berglund. Alva Nyblom heter jag. Melvin. Tjena Melvin, hur mår du? Jag mår jättebra. Vad för sorts humor tycker du är roligt? Allt. Jag tycker det finns både högt och lågt. Men jag tycker man kan köra på det mesta faktiskt. Att våga skämma ut sig, det tycker jag är kul. Skämt om danskar tycker jag är roligt. Du tycker det? Ja, det kan jag tycka. Vad tror du svenskar tycker är kul då? Svenskar? Ja, fast nu blir det ju mer och mer PK här i Sverige skulle jag säga. Men förr skulle jag nog säga att vi gillar mycket skämt på vår egna bekostnad och skämta med varandra och sådär. Att vi har lite finare smak här. Trump, som är väldigt aktivt just nu, kanske. Jag har ett kul skämt till dig. Ja, ge mig. Uggla åt marknad, fick stånd. Alltså, Den är rätt bra. nej. Ja, jätteroligt. Tack. Ja. Det var tyst skratt där. Ja, det var ett inre skratt. Sådär. Då är vi framme i Köpenhamn faktiskt. En man som ligger där, han ingick i priset. Vi ska se om jag får några värdefulla tips av mina kollegor här i Köpenhamn. So hello Katarina, how are you today? I go by the stage name Cat Attack. A lot of hosts not being able to pronounce my real last name. My real last name is Kapchuk. So one day I went on ChatGPT and I was like, give me a funny alias. And it was Cat Attack. Perfect, that's so stupid, I will just go with it. The cat attack. Cat Attack. Yeah. Yeah. That's dominance. Whenever I'm at an open mic, I usually say I'm from Ukraine and if you don't laugh, it's okay because bombing is in my blood. I came here 4 days before the war in Ukraine started. Wow, really? Yep. I was supposed to be here on a 20-day trip
like a tourist looking through things, and then I never left. I feel like Danes are very dark in their jokes. Yeah. But then there are certain topics that are too soft. I would say the war topics are not very welcomed most of the time. Is it like hard or easy to joke about that kind of topic for, I mean, that you're from Ukraine and... Well, I am emotionally unavailable enough for me to laugh at anything and everything. Oftentimes, the first question you hear from a Dane would be, "Where are you from?" Which can be a tricky question. And I just started saying Ukraine because there's more story to it. Crimea, occupation, there's so much to it. But I'm just saying Ukraine. And they start with, "Oh, how is your family?" Sometimes when I felt very brave, I would look at them and I say, "And they all burned down last week." Oh. What kind of jokes do you think works best in Copenhagen? There's always space for jokes about being immigrant in Denmark or international, whatever you call yourself, foreigner. So maybe some jokes about me coming from Sweden would work, you think, or? Yeah, self-deprecating ones for sure. Just be yourself. That's the greatest advice anyone can give to any performer. Because it's not as fun if you're trying to be somebody else. Ja, då är vi här. Kompasset, KBH, ölbar. Det är här jag ska göra mitt första gig i Köpenhamn. Och jag är lite nervös faktiskt, men jag har gått igenom materialet innan på hotellet så det kommer nog gå bra. Det är här Katarina brukar köra sina gig på. Så jag hoppas att hon kommer ikväll och kan ge mig lite feedback. Vi går in. Hey guys, how are you tonight? Nice to hear. My name is Hampus Malmgren and I prefer to buy my clothes at H&M since they have my initials. His Majesty. Or as my ex-girlfriend said, HIV man. But I try to be positive. I'm 28 years old. Many people tend to be very surprised by that since I look so much older. Ja, det här gick ju sådär. We're tonight in lovely Copenhagen. I reckon we have some different nationalities. Me, I'm from Sweden. I really thought the reaction was going to be bigger. I thought I was going to be like Charlie Kirk by now, but Katarina ville inte vara med på en intervju nu. Hon var lite trött så här efter. I really hope that you don't think that I'm a bad boy comedian saying all this. Because that is what everybody is thinking when you see me right now. That guy who looks like Ed Sheeran with a lesbian haircut. Jag är ändå nöjd med gigget. Jag gjorde ändå detta och det kan bara gå bättre härifrån. Det kan också gå sämre. Vi får se hur det går imorgon. Jag är jätteorolig. Men vi får se. Nu går vi fan hem. Jag orkar inte med det här. Du kan känna vägen till seger utan att kunna beträda den. Innan mitt andra gig på Proud Mary så ska vi intervjua nästa person som inte bara är en komiker utan också en drag queen som heter... Lee Precis. I started doing drag and stand-up comedy both at the same time. I think in the first 6 months I realized how difficult and challenging it was, both drag and also comedy, but more so comedy. It's kind of a challenge to be consistently funny. I think open mics aren't really comedy shows, they're more rehearsal spaces for comedians. You're allowed to be a little bit rough. Do you consider it you doing the performance or a character doing the performance? That's a really good question because like when I first went into it, I'd kind of like built this whole character of Lee Precis and the whole vibe for her. The more refined Danish woman, kind of like late 50s, early 60s, been divorced a couple of times and pretty hard ass, you know, large and in charge. The more I performed her, the more of me started coming out. I think many comedians can agree on you on that. Like, is it me or is it like a heightened version of myself? When you're in makeup and in costume, and you're wearing this corset and you've got these big boobs and these big hip pads and nails, you still feel the same. Well, you are the same person on the inside, but you still very much feel like the same person on the inside. So you kind of feel like you're controlling some sort of avatar. Before you even
open your mouth, you can make a tiny gesture, and already kind of like your story and your material has already started. Oh, no. What kind of gesture can that be? It's either just kind of like a smirk. Like, do you have to adjust your material to Not that? so much. No. Not so much. No, Okay. no. I don't think so because I think most of my material is written for a very broad audience. Thank you so much, Lee. You're welcome. And we go to the gig. Då är vi här på Proud Marys. Jag ska köra mitt gig här nu. Och jag är lite nervös för att alla mina vänner och så är här, men fått en bra känsla. Fick också en stor öl. Jag frågade, kan jag få en öl? Så fick jag den här pjäsen. Den är fast större än hela min framtid. Så här kommer nog gå jättebra, tror jag. Vi går in. But I find an apartment in the suburbs of Stockholm. I really thought I could fit in the ghetto there, but... Have you been in the suburbs of Stockholm, guys? Yes, you have? Alvik, that's... Good for you. You know, you look like Alvik. You like the definition of Alvik. No, but, what's your name? Albert. A big applause for Albert. Ladies and gentlemen, thank you, Albert. Jag fick en ny öl. Det här giget gick ju fan skitbra. Fy fan vad kul detta var. Alla var jävligt glada, publiken var toppen. I lived in a suburb called Rinkeby. Have you heard of it, Albert? Yeah, you have. On the news, maybe. But it's actually very beautiful in Rinkeby, you know. I used to bicycle around in Rinkeby as fast as I could. I didn't want them to take my bike while I was riding it. I've seen what they've done with the police cars out there. Then you can just imagine what they will do to my bicycle support wheels. That would be embarrassing. Ja, det var verkligen motsatsen från det som hände igår. Och det kändes riktigt bra. But they really seem to like me in the Stockholm suburbs because every time I come home in the evenings, they shoot a salute. Pang, pang! And when I first moved here, I thought that this place is only filled with marijuana, cocaine, amphetamine. But that is not true. They also have crack. Det som är lite märkligt är att det är sån bordellbelysning här inne. Men det får man väl ta. One neighbor, I used to joke around with him, you know. He says to me, hey, hey. And I joke back like, nej, nej. And then he jokes back, shoots me in the leg. Det var till och med 2 tjejer från Island som sa att de skulle komma och kolla på mig imorgon också. Och vad är mer värt än det? Kan man få ett bättre beröm än så liksom? I want to bring you to every gig I have. What's your name? Ramon, Mexico, give them an applause. Det kändes mycket bättre än igår så jag kommer gå och lägga mig glad och lycklig nu. I really like you guys in Copenhagen. Thank you for watching. Under antiken kallades inte den som vann många segrar för duglig krigare, utan den som vann lätta segrar. Det är tredje och sista gigget här på People Like Us. Känns lite vemodigt faktiskt, måste jag säga. Men innan vi går på scenen så ska vi intervjua kvällens konferencier. Johannes Drabæk. So you are the MC at my last gig tomorrow. Yes. So, but yeah, I'm booking for 2 other clubs as well that I started. And I could also just have booked myself as an MC there. But I wanted to start out small and then build towards that, sort of earning my own respect. So what do you think of the Danish audience? Depending on where you are. If you are at Amager, it might be a totally different audience than if you are at Nørrebro. Yeah. Nørrebro, it's more like they're a little more woke. And the further you get away from Copenhagen, the less woke people are. And I really think that it's good that in Denmark we're pushing more for minorities and also just women to do stand-up, because it's still a lot of white men who are doing it. What kind of material is working in Denmark? Well, we really like janteloven. Yeah. Jantelagen? Yes, jantelagen. So they will do like, fuck this guy, da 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 da. But then they also do self-deprecating jokes. Yeah, but it's the same in Sweden. So maybe we're not that far away from each other at all. Yeah. I actually wrote this in Copenhagen. You want to hear it? I want to hear it, yeah. So my name is Hampus, and
Many people think that's a quite weird name. And me come from Sweden, you're probably thinking, oh, his name is probably Ahmed or Mohammed. You think that will work tomorrow? Yeah, I will. Thank you so much, Johannes. Yeah, yeah. Thank you. Hambus. Thank you, Johannes. A big applause for Johannes. You're doing a great job tonight, don't you think? Yeah. He sort of looks like my Pokemon evolution, doesn't he? Ja, det var sista gigget, hörni. Jag har lärt mig så mycket. You guys probably think that I have a more common Swedish name like Ahmed or Mohammed or Zlatan. Or how many are from Denmark tonight? Can you make some noise? That's quite a lot, yeah? Yeah, you guys are welcome. How many are not from Denmark? Can you make some noise? Oh, nice. Very international. How many are from Norway? Good. I hate them. Jag upplevde att den danska publiken tyckte att mina skämt var väldigt mörka, vilket jag tyckte var lite förvånansvärt. My favorite song by ABBA is Mamma Mia, because my mother's name is Mia. Oh, yeah, I know. Cute. But the fun thing about that is that is Johannes' favorite ABBA song as well, for the same reason. He really likes my mother. And he sort of looks like my dad. Nästa gång jag kommer hit så kommer jag köpa lite mer breda skämt, tror jag. Men det var inte så stor skillnad utöver det, tyckte jag, utan det var rätt så samma som i Stockholm. Such a school nerd. And you know, I got very surprised by that assumption because I'm not that very good of a student. And to that she answered, no, but it looks like you are. Det är nog inte landet som avgör vad man tycker är kul, utan mer bara publiken. Varje kväll är unik och så. Det har jag verkligen fått lära mig, alltså. It would be the same like if I turn myself to you like, oh, you remind me of Leonardo DiCaprio. You would be happy, right? Yeah, probably. Yeah. You know, you probably think, oh, is it because he's handsome and have a passion for the environment? But then I go, no, it's because you remind me of him in Gilbert Grape. Jag är jättenöjd här, och någonting jag verkligen tar med mig är att när mina danska kollegor kommer till Stockholm, då ska jag visa dem samma gästfrihet och vänlighet som de har visat mig. Thank you for having me in Copenhagen and thank you for tonight. Here is Johannes. Tack för att du har tittat, du som sitter bakom skärmen. Hej då.